Turism kommer med en rad fördelar. Samtidigt kritiseras turism för att främst vara tillgänglig för samhällets privilegierade grupper. Det är de som har möjligheter och kapital, ekonomiskt, socialt och kulturellt, som kan resa och påverka turismens utveckling. En annan kritik är att turismen bidrar till att skapa och upprepa klichéartade och stereotypa bilder av platser, kulturer och människor. I forskningen och i praktiken har inkludering inom turism främst handlat om att skapa tillgänglighet för individer med fysiska funktionsnedsättningar. Vi menar att inkluderande turism är mycket bredare. Det handlar om att alla människor, oberoende av sin etnicitet, nationalitet, genus, klass eller andra sociala, fysiska och kognitiva egenskaper och förmågor, ska ha möjlighet att delta i skapandet av turismens produkter och dra nytta av dem och kunna uppleva dem. Forskningsprojektet TIMS har undersökt turismens roll i mångkulturella samhällen. Vi diskuterar hur, när och varför exkludering sker. Främst kopplat till hudfärg, etnicitet och nationalitet. Något som är särskilt angeläget i dagens samhälle, där demokratiska processer utmanas och polarisering och främlingsfientlighet ökar. I TIMS-projektet har vi bland annat studerat hur bilder och texter i marknadsföring, trots anspråk på antirasism och mångfald, påverkas av synliga och osynliga spänningar. Vi visar exempel där marknadsföringen betonar en viss typ av mångfald, medan andra förbises. Vi har också undersökt hur mångkulturella evenemang kan skapa möjligheter för utbyte mellan kulturer. Samtidigt har vi sett att sådana evenemang kan leda till stereotypifiering. Bristen på mångfald kan bero på att det finns en aktör, till exempel en turistorganisation eller ett fåtal, som orkestrerar bilden av platsen och lyfter det som de tycker är unikt. Vi visar på hur platsvarumärket istället kan skapas organiskt och underifrån, vilket skapar en mer mångfacetterad bild av platsen. Vi behöver sprida kunskap om innebörden av inkludering och mångkultur för att undvika ytliga tolkningar och skapa insikt om rasism och diskriminering av minoriteter och utsatta grupper. Det dominerande förhållningssättet måste ifrågasättas och problematiseras på alla nivåer. Till exempel hur fördomar påverkar människor, organisationer och samhällen. Det behövs i marknadsföringen, men också i strategiska dokument. Vi som arbetar i offentlig och privat sektor behöver också reflektera över våra egna och andras privilegier och icke-privilegier och säkerställa att samverkan förstås och anammas likvärdigt såväl som kontinuerligt.